Nick Skarven. Sköld igen! Straff. Straff för Blåvitt! Det här är ju trippla situationer egentligen, varav den tredje leder fram till en straff. Den långa bollen. Ja, det är Holmén, tror jag, Boman, Nick Skarvar går in rätt så rejält i den här duellen och spelar ju rätt oförsiktigt försvarsspel. Är det någon som rör bollen? Ja, det vet i tusan alltså. Undrar om inte det är Holmén som rör bollen. Frågan är om han rör boll först och sen Sköld i det där läget. Ja, Lundqvist är ju där och drar och trycker också mot Sköld. Och så har vi då situationen innan när såklart Viktor Claesson tycker att han borde ha fått en frispark. Och så har man situationen där innan som, ja. Där IFK Göteborg ville ha någonting. Ja, vilken dramatik. 92 matchminuten. Emil Salomonsson mot Kevin Stor-Ellegård. IFK Göteborg för serieledning. Sådär, ska man slå straffar.